Skippa skaket står det. Har ni legat på skaket? Stora skaket. Avdelning 137. Alla fyllen ligger och skakar i 2 dagar innan de får ett eget rum. De som håller på cykeln. Men här var någonting jag tänkte köpa nästan. Det står där ett... Vad var det stod? Med kul huvud. Ja. Men det har jag ju sådana där. Mycket bättre. En hel dress. Men sånt där cykelstil. Ja. Den är roligt skriven, den här katalogen. Kul huvud. Heter inte kul led förr i tiden. Men nu tror jag att tiden är led. Tänk att jag hittar knappt någon sån där kardborrar. Men här är det mycket som helst mjuka sidan. Gaischerna igår och serverade vackert. Pratade så fint. Ja, det kanske blir bra trots att den gick i 3 vackra delar. Men blir det bra det här så att man blir lite förvånad. Koppen sitter kvar. Det är nog bra. Kom ihåg en gång där superlim började säljas billigt. Limma fast kaffekopparna i bordet på lördagskaffe på Österrike här Hälsingland nation. Så hela masonitbordet gick sönder när de skulle lyfta kaffekopp. Men förrän drack de ju direkt i flaskan.